11.58 Lösa ekvationen igen då eh, Men den här gången det är det lite, lite mer komplicerat än vanligt om man ser så. Eh, som ni ser att det finns eh, bråktal. Det är bråktal. Och eh, i B till exempel och i D så ser ni att eh, variabeln är i nämnaren. Så det kan vara lite problem om. Man är inte van att jobba med den. Men eh, som sagt, vi ska börja med den här. Ja, nu då. Eh, till exempel eh, Vi har division och multiplikation. Som sagt, jag, jag brukar börja med division. Så motsatsen till division är multiplikation. Så multiplicerar jag höger led med 5. Nej, äh, vänster led menar jag och höger led med 5 eh, täljer ändå. och sen för förenklar jag det så den här blir 1 så har jag 2x är lika med 12 eh, multiplicerat med 5 är 60 dividerat med 10 så har jag 2x är lika med 6 och dividerar den med 2 dividerar med 2 så x är lika med 3 och sen B har vi där. Eh, den här gången som vi har sagt det är eh, variabeln är i nämnaren och vi, vi ska se till att den kommer upp genom det, det är division, så multiplicerar vi med eh, X båda ledet då täljarna i båda ledet, leden. Då här blir det eh, x dividerat med x blir 1. Så har vi våra 5 där. Så har vi x dividerat med 6 så ser vi att den har gått upp redan. Vi har täljaren som är 6 så vi måste multiplicera nämnaren som är 6 menade jag. Så vi, har multiplicera, vi multiplicerar eh, eh, täljaren med 6 så har vi x är lika med 30 x är lika med 30 c så har vi två var. vi kan börja med sjuan där För att så har vi blir av med den multiplicera täljarna med sju båda vi. Den här blir 1 så har vi 3x är lika med 42 femtedelar. Och sen dividerar vi... Det finns två sätt, ni kan dividera med 3 eller förenklar ni 42 dividerat med 5. för att vi då. Så har vi 3x är lika med 40. 40 är Fyra, om man ser så. Och sen dividerar vi med tre. Båda led. Igen. Tre. Så x är lika med. E. 2,8. 2,8. E. Det finns två. E. Vad heter det? Det ska vara. 2 där så 24 det är 2,8 och som sagt det finns olika sätt att räkna den här delen den här delen men jag valde att göra på det sättet så extra lika med 2,8 och i den då som sagt det finns Y i nämnaren och dessutom i högerled Många elever har det svårt att hantera på det här sättet. Som sagt, om ni har det svårt att hantera på det här sättet så byta platsen på dem. Så blir det så här. 35 dividerat med i är lika med 7 dividerat med 2,5. Då blir det lättare för er att se. Och sen publicerar vi y i, I på båda led. Jag täljer gärna då. Så har vi den här blir det 1. Så har vi våra 35 där. Och har vi 7 i. Förlåt. 7 i. Dividerat med 2,5. Vi behöver inte 2,5 där i nämnaren. Så vi multiplicerar. Båda led igen då. Med 2,5. Det blir en 1. Så har vi 7 i är lika med 70 plus 17,5 87,5 eh, och sedan man dividerar den med 7 båda 7 båda så i är lika med har vi 1 17, 14 2